Tack. Nästa gäst, det är en väldigt god vän till oss. Basisten, kompositören Rickard Malmsten. Varsågod. Och jag är så glad att jag har fått komma till Visby. Jag har alltid velat komma till den här ön. Och ni bor ju så vackert. Men jag tror att ni gotlänningar har en gemensam grej med oss skåningar. Att när vi pratar med folk, så efter ett par minuter så inser vi. Fattar den här människan ett ord av vad vi säger? I alla fall, det är jättekul att vara här hos er. Och eftersom jag har varit med den här träpinnen så långt, så är det väl lika bra att jag börjar spela lite. För 30 år sedan av Michael Jackson och Lionel Richie för att förena Afrika med USA och resten av världen. Ett land som led och lider fortfarande av korruption, krig, svält och rasism. Jag bara tänkte på en sak. Jag vill inte utnyttja min makt här nu som en enkel spelman. Men kan alla bara stå upp? Bara en liten sekund. Oj, oj, oj. Det är inte dåligt för en skånsk basist att ha så många. Om ni bara kan ta i handen eller en liten kram till de sidan om. För det är Valentine's Day idag.
Ta paus, det ska vara bra. Strömavbrott! Vad glad jag är att ni är kvar allihopa. Jag fick ju så dåligt samvete då när de stängde av elen. Jag tänkte, nu kanske jag blir den första killen från Landskrona som är med om samma sak som Jimi Hendrix på Gröna Lund. De tyckte det var så förfärligt så de drog ut pluggen. Men i alla fall, det var inte så. Men om jag minns helt rätt så avslutade vi det på ett magiskt sätt. Och sen bara dog dit. Kommer ni ihåg hur vi avslutade? Jag sa, kan ni göra mig en tjänst och bara stå upp i 10 sekunder? Kan ni göra det igen? Vi får ju inte glömma, det här är Valentine's Day. Och ge er granne en liten klapp eller kram. Vad härligt. Så ja, och nu funkar ljudet. Att tänka positivt är otroligt viktigt. Jag själv växte upp med 7 syskon och har varit tacksam för det mesta. Speciellt när man inte fick så mycket stryk av min storbrorsa som man var i landslaget i boxning. Så att jag har alltid varit glad över små grejer. Och vad gör det om elen går? Det finns ju så mycket värre grejer. För många år sedan så bodde jag i Costa Rica. Med min fru, hon är där borta någonstans med mina barn. Och vi brukar gå på biografen. Och där i Costa Rica, där hände det jätteofta att elen gick. Men då blev jag glad. För att om elen gick mer än 5 minuter så fick man 2 fribiljetter. Och de hade 4 utgångar. Så ni kan ju räkna matte. Om man gick till var utgång, då fick man ju 8 fribiljetter. Och då hade man ju de här 8 fribiljetterna. Så hoppades man, när man hade 2 eller 3 kvar, hoppas det blir strömavbrott igen. Då har vi ett halvårs fribiljetter igen. Så allting för något gott ont med sig. Jag har haft en stor äran att få bo och vara verksam som artist i 5 kontinenter. Och visst är det underbart att resa. Men det är farligt också, för när man kommer till ett nytt land så vill man ju alltid se 3 nya länder. Så i alla fall 15 år av mitt liv har jag bott utspritt på 5 kontinenter. Men det är också en enorm utmaning att komma till ett nytt ställe. Man börjar om helt från noll. Man känner inga där, man har kanske ingen familj och man ser lite annorlunda ut. Och det har hänt mig också att jag inte vet vad det är de pratar i det landet. Jag har inte kunnat deras språk, som är rätt så vanligt när folk kommer hit här. Men det finns ett universellt språk och det är förstått i alla länder. Och det är kärlekens språk, det är ett språk att vara vänlig. Och det kvittar man har gotländsk dialekt, skånsk eller pratar på något främmande land. Så att vara vänlig och att alltid försöka vara ett gott exempel, det tycker jag är fantastiskt. Och nu när man pratar om positivitet så jag ska berätta en liten historia som jag tycker om. Och det var 2 stycken grodor som råkade halka in i en skål med grädde. Och den ena grodan var positiv, alltså han var optimist. Och den andra grodan var negativ, han var pessimist. Och de trillade i där och de började simma för sina liv. Men efter kanske 100 simtag eller grodtag eller vad man kallar det för, så sa då pessimisten, han sa att nej, det här är botten. Det här är det värsta han varit med om. Om man tittar upp mot kanten så kommer det inte finnas någon möjlighet för oss att kunna ta oss upp. Och alltså jag säger, det här är helt meningslöst att simma omkring här. Så jag kommer åka ner till botten och vill du följa med så följ med, annars lycka till amigo. Så den grodan han gav upp och han sjönk till botten och grädden. Stendöd blev han. Men den andra han gav inte upp, han fortsatte att plaska. Han plaskade och plaskade och vad tror ni hände med den grädden? Den blev lite hårdare, lite hårdare. För vad simtagaren gjorde så blev det lite hårdare. Till slut så blev den smör och han hoppade ut och han klarade sig. Så att vara positiv kanske inte alltid ändra situationen, men det kommer göra det så mycket bättre. Att våga vara dig själv, dagens tema, tycker jag är fantastiskt. Förra året så frågade Arne mig om jag ville vara med här och prata lite. Och då sa jag till Arne, och det här var exakt den 14 februari, men 2014, exakt ett år sedan. Jag sa, Arne, jag vill så gärna vara med. Men jag är på turné i Kina med en tjej som heter Rigmor Gustafsson.
Och det är lite konstigt. Nu exakt ett år senare så spelar Rigmor precis hans sida då. Att vara sig själv är viktigt. Forskarna har sagt det. Att det finns inte ens två snöflingor på hela den här tiden som är identiska. Och tänk då, om inte ens två snöflingor kan vara identiska, hur kan då två någon vara identiska? Även om jag har spelat runt om hela världen många gånger och fått träffa otroligt mycket folk, så har jag aldrig hittat nyckeln till framgång. Men jag har hittat nyckeln till motgång, och det är att alltid försöka vara andra till lags. Att försöka se ut på ett speciellt sätt, försöka prata på ett speciellt sätt, att agera på ett speciellt sätt. Så var själva och försök att hitta er väg. Kom ihåg, det finns inga misslyckande försök. Och jag ska berätta en sista liten historia. Sen har jag konkat på den här träbiten hela vägen till Visby, så då måste jag ju spela en låt till. Men där var en man som tyckte att livet var botten. Ungefär som den här grodan vi pratade om tidigare. Han tyckte det var meningslöst. Så han ska göra ett sista försök att se ljuset i tunneln. Så han sökte upp en psykolog. Och han gick till den här psykologen och förklarade situationen. Att han ville lämna det jordiska helt enkelt. Han såg ingen mening med att fortsätta. Och då sa den här psykologen att det finns en del recept. Det finns en del medicin kan man säga som funkar. Och det första är att du borde gå ut och träffa lite folk. Och du kan gå in i en affär, du kan göra vad som helst, gå ut i parken. Var omkring folk. Och kan det gå så långt att du träffar en vän eller en flickvän, och det är klart en otrolig jackpot. Så börja med det och kom tillbaka om en vecka. Men då sa den här mannen då att jag träffar jättemycket folk. Alltså jag träffar otroligt mycket folk varje kväll. Men det har inte hjälpt. Okej, sa psykologen. Men testa det här. Ut och res. Ut. Åk ut till Gotland eller till Landskrona eller till Costa Rica. Eller ut och res. Och se dig om i världen. Och då får du också se kanske hur de som har det lite svårt. Hur de har det. Kanske få dig att känna dig bättre. Och plus du kanske träffar lite folk. Och då sa den här mannen att nej, det är konstigt. Jag reser så otroligt mycket. Alltså jag reser hela tiden. Och träffar folk också. Men det har inte fått mig att må bättre. Och då tänkte den här psykologen. Okej, det här är en hård nöt att knäcka. Men jag har ett sista recept för dig. Och följ den här så kommer du bli helt botad. Du kommer bli som ny. Han sa, det finns en cirkus i stan. Den har varit där ett par dagar. Och den kommer vara där en eller två dagar till innan den åker vidare. Och den cirkusen, den är så rolig. Det är inte klokt. Alltså man kan inte mäta den med mänskliga mått. Den är helt fantastisk. Och det finns speciellt en clown i den här föreställningen. Han är så rolig att direkt när han visade sig så lyfte sig hela tältet av skratt. Så gå och se han så blir du frisk. Och då sa den här mannen, jag är ju själv på genomresa, det är jag som är klanen. Så grejen med den här historien är att om det är någon som har brutit benet, någon som har skärt sig i fingret, då är det ju lätt att säga att den här människan, den mår inte så bra. Det är något som har hänt, någon som sitter i rullstol eller någon som gråter. Men det är svårt att titta en människa rakt in i själen och se hur de mår. Så ta hand om varandra. Och det var en man för det här första låten jag spelade, det var ju för 30 år sedan med Michael Jackson, We Are The World. Och för 50 år sedan så var det en annan man som trodde på framtiden. Och han skrev en låt som heter What A Wonderful World, och den ska jag sluta med. Så tack så jättemycket att ni har stannat kvar och varit så tålamodiga hela den här dagen. Mm.